Viktor! Viktor, har du sett min chokladkaka? Ja, den ligger här. Ah, perfekt. Vad har du gjort för någonting? Mm. Du har ju ätit av min chokladkaka. Du är ju inte bättre. Vem äter ens en choklad så? Men lägg av, jag har inte gjort någonting. Jag bara suttit här och läst tidningen, okej? Okay? Jag försöker hänga med Dagens Nyheter. Ett brott har begåtts, Viktor. Och jag tänker gå till botten med det här. Jag ringer polisen. Men alltså, är du seriös? Eller tror du på riktigt att polisen kommer komma hit för det här? Så du trodde på fullaste allvar att du skulle kunna komma undan med det här brottet du uppenbart begått? Vad är det som händer just nu? Alltså, är ni seriös eller? Men du var ju den enda som befann dig på brottsplatsen. Det måste varit du. Du är skyldig. Alltså, jag äter inte ens min choklad på det där sättet. Vem gör det ens? Det är fan en tugga ju. Nej, men hur äter du din choklad då? Ja, så här, ge mig. Det där är ju faktiskt... Så, och så tar jag en rad. Som en normal person. Nej, men det där är ju faktiskt... Och du har någon som kan bekräfta att det är så och endast så du förtär din choklad. Men det har jag. Jag känner den misstänkte och jag kan bekräfta att det är så och endast så Viktor förtär sin chokladkaka. Fan också. Då kan han inte vara den skyldige. Nej, det är han inte. Förresten, hur förtär du din choklad? Är det du som är den misstänkte kanske? Är det du som är skyldig för detta brott? Ja, jag äter min choklad så här. När jag är riktigt hungrig, då äter jag den så här. Alltså, ursäkta, måste han göra så där med min choklad? Kan det sluta? Det är dags att ta den här utredningen till nästa nivå. Här. Han förstör ju min choklad! Men slut, ni behandlar... Hur äter du din choklad? Så här! Nu är min favorit igen. Jag äter min choklad så här! Jag äter min choklad så här. Du ser en chokladbit framför dig. Du ska äta den. Men ge mig den då. Hur gör du? Jag äter min choklad så här. Så här. Så här. Så här. Nom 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 nom. Intressant. Berätta varför jag är med i den här utredningen. Det är min choklad. Du är medveten om att det här kan och kommer användas emot dig en rättegång, va? Åh, älskling. Äntligen är du hemma. Ja, min fru. Ännu en lång dag på stationen är avklarad, men ännu inte choklad tjuven bakom lås och bom. Åh, när du säger så där, så blir jag faktiskt lite sugen på choklad. Ja, men jag tar den här. Åh, nej men tack så mycket älskling, det här ska bli jättegott. Vem i helskotta kan äta sin choklad på ett så märkligt sätt egentligen? Mm, vad gott det var. Så blir jag faktiskt lite sugen på choklad. Det var du hela tiden. Nej, jag älskar min fru. Men varför? Nej, men stanna i lagens namn! Jag är oskyldig! Jag var missvillad 2003! Sådär ja, efter 10 år har rättvisan äntligen skipats. Ja, nu kan du nog få lite lugn och ro i ditt lilla hjärta, ska du se. Kan jag få tillbaka min choklad nu, eller? Ja, absolut, givetvis. Här har du. Oj. Nu har jag ju nästan ätit upp allting. Whoopsie! Tack så jättemycket till Marabou och tack till dig som tittade på den här videon. Om du har något unikt sätt du äter din choklad på, så glöm inte att Marabou just nu driver kampanjen Hur äter du? Så lägg upp det under hashtaggen Hur äter du? Så kan vi alla dela med oss av våra spännande sätt att äta choklad på där ute i cyberrymden.